Du frågar om, ska vi flanka left? Eller ska vi flanka höger? Oh, nu han kommer är där, du kommer sedan. Han springer ner. Ser honom. Vänta, vänta. Vi kan skjuta honom. Ja, ska vi skjuta honom? Börjar gå långsamt igen. Eller vi kan vänta det sen typ. Så styr. De pushar mig. Vi är två. What the fuck? Ska vi skjuta? Ska vi skjuta den första? Skjut, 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 skjut. Död. Han är död, den andra. Ej! Vänta, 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 vi kollar en sekund bara. Det är inga fler, va? Kolla bakåt också. Vi som är uppe på scenen. Ser, ser ingenting. Hoppa ner ett steg. Jag vill inte bli skjuten. Tror du det inte? Okej, bra jobbat.